direkt på morgonen så började jag med att göra en juice. Och då hade jag i ganska många apelsiner. Jag kommer inte riktigt ihåg hur många. Och sen så hade jag även i en citron. Och sen så gick jag och hämtade lite morötter som jag också la i. Jag hällde över all juice i en stor burk som jag senare satte i kylskåpet. Här är min frukost. Jag åt typ 6 eller 7 apelsiner och så drack jag ett glas juice. Till lunch så började jag med att koka lite pasta. Sen så tog jag den här tomatsoppan och hällde över den i en kastrull och sen så tillagade den som det stod på baksidan. Man skulle ha i 2 deciliter vatten och sen så skulle man även ha i 2 deciliter mjölk, så då valde jag den här matlagningsgrädden för att få lite mer krämig konsistens. Och sen så tog jag sojamjölk. Här så häller jag i pastan i tomatsoppan för jag älskar tomatsoppa med pasta i. Och så rör jag ihop det här och låter det koka lite och då var min lunch färdig. Sen till middag så börjar jag med att koka ris och på riset så häller jag på sån här risvinäger för att jag vill få lite så här sushi-känsla, så jag la i skivad gurka och avokado och sen så hällde jag på lite sojasås och detta blir så himla gott. Detta är jätteenkelt att göra men det är asgott och det är verkligen en av mina favoriträtter. Och innan jag börjar förstöra maten och äta och lägga på ännu mer så var jag tvungen att ta en fin bild. Så det var allting jag åt den här dagen. Jag hoppas att ni har tyckt om videon och så ses vi nästa. Hej då! Been wondering if your heart's still open, and if so, I wanna know what time it should simmer down.